så man får se det också, va. Och sen så vet ju inte vi vilken agenda Skavlan har, men jag vill bara inflika här att jag själv fått höra från folk att de tror på Gud, det vill säga de bekräftar inte min världsbild, utan att de någonsin har bett om ursäkt till mig. Jag har aldrig krävt det, därför att jag kan respektera att folk tycker olika, men det verkar som att ena sidan i de här frågorna är väldigt respekttörstig, kan man säga. Precis. Alltså Dawkins blev ju presenterad utav Skavlan som Guds huvudmotståndare på jorden. Ja, hur hövligt är det? Ja, hur hövligt är det? Precis. Och vad var det inte, hade inte Brandon Flowers sagt åt han också att han var tvungen att läsa på när han kritiserade religionen? Och... just det, och nu, det här är en viktig grej. Dawkins gick aldrig på Brandon Flowers som människa. Han gick på religionen. Han gick på Mormons bok, Book of Mormon, helt enkelt. Det var så den han gick som på. Brandon Flowers möjligtvis försanthållare gick han på, men det är ju sak, det är inte person. Nej, det är absolut inte det. Däremot så gick Brandon Flowers på Dawkins när han sa du har inte läst på, säger han. Ja. Och det finns någonting som är väldigt vanligt när man diskuterar med en sida som är dålig på att försvara sig. Det är att de gärna recenserar sin motståndares ton och debattstil och såna här saker. Därför att det blir ju ett sätt att måla upp en rökridå. Precis. Jag tycker att du använder en otrevlig ton, kan jag säga, istället för att bemöta den faktiska sakfrågan. Mm. Men det är faktiskt också ett sätt att angripa personen istället för att angripa sak. Därför att om du och jag diskuterar någonting och jag väljer att inte kommentera det du säger till mig utan istället recensera dig som debattör, då har jag flyttat från sak till person. Precis, helt klart. Men det är ju, tänk om Dawkins har sagt så här, men du som är mormon, du kan ju inte vara romantiker. Ja visst, och tänk om Dawkins hade sagt till Brandon Flowers, ja men du är lite dåligt påläst eller något sånt där. Men vilket liv! Att våran sida behöver inte göra det, utan vi får bära hundhuvudet för det, men andra sidan gör det, men de vill också ha rätten att kalla oss för arroganta. Ja, precis, och även The Killers officiella Twitterkonto gick ut och sa det att Brandon Flowers skulle vara med här i svensk tv, och så skulle han då prata om musik, och så vart han påhoppad personligen, alltså personligt påhoppet av Richard Dawkins, varpå Dawkins sa det att nej, det var religionen, inte han själv, det var så det var. Däremot så skrev faktiskt... Ohedligt. Ja, det var ju det.